Go! Kom igen! Ja, så jävla! Bra! Go! Kom igen! Go! Kom igen! Kom igen! Bra! Bra, Sunnea! Bra! Oli, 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 oli! Ja, bra, bra, bra! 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 Vi kommer att röra nästa jämpa, jag ska inte lämna honom här på. Jag går dritt till mig! Strömberg, får du hitta på insidan och dörrar och hitta i matchen! Stopp! Samtidigt är han motstånd och jag på pengar håller och inte räknas då. Han var på ett annat bord istället. Go! Bra, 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 Oli, Oli, Oli! Stop this. One of them a million more reach those lights.